Lodjur som hetsas med tillhyggen, björn som snarats, illegala vapen och flera fall av grova jaktbrott. Ja, 5 män står åtalade i den hittills största jakthärvan i landet någonsin. Mm. Och idag inleds rättegången och reporter Katarina Lindmark är på plats utanför Luleå tingsrätt. Ja, jag står här och alldeles strax så börjar alltså rättegången. Jag har med mig Björn Sundgren från Jägareförbundet. Vad säger man från jägarhåll med anledning utav den här starten? Det är ett stort intresse för den här rättegången naturligtvis. Det är oerhört olyckligt, ser vi både från Jägareförbundet och de jägare jag pratar med, att man har den här uppmärksamheten på, eller att den genomförs, den illegala jakten. Sen får vi se vad rättegången kommer fram till då. Men massmedia runt illegal jakt är aldrig positiv för den legala och korrekt utförda jakten. Är det så att jägare rent generellt får dålig publicitet kring det här? Marginalen kan nog vara så tyvärr att allmänheten ser det här som ett enda kollektiv. När man lyssnar på jägarkollektivet som jag pratar med dagligdags så ser man ganska allvarligt på, eller man ser mycket allvarligt på den här typen av brott. Varför då? Ja, man vill genomföra jakten på ett korrekt och bra sätt, etiskt sätt. Det här svärtar ner både bilden av jägarna och jägarkåren, och det försvårar också förvaltningen, för man får räkna med mörkertal med illegal jakt och man vet inte hur stort det är, och det blir bara krångligheter för den seriösa förvaltningen också. Det har ju höjts röster om att det här på något sätt är också en protest mot statens rovdjurspolitik, att man inte får skjuta tillräckligt mycket rovdjur som förstör för rennäringen. Ja, jag har också hört samma diskussioner, och det är klart att vi vet om att den förvaltning av rovdjur som har varit har haft sina brister, och vi har haft mycket protester, och även Jägareförbundet har varit kritiskt mot det, men det försvarar ju inte överhuvudtaget några illegala jakter. Många åklagarens bevisning i det här fallet visar ju på att rovdjuren i många fall har snarat sig dött, alltså har gått en plågsam död till mötes. Vad säger du om det? Det är någonting som vi inom Jägareförbundet och hela jägarkåren skulle vilja säga vänder sig ganska skarpt emot, just den biten. När man jagar så ska man utsätta, som det står i lagstiftningen, viltet för minsta möjliga lidande, inget onödigt lidande. Det ska vara ett snabbt och smärtfritt dödande när man väl gör det. Så att det är väldigt mycket kritik mot just den biten. I sociala medier, i dina sociala medier, har det varit väldigt mycket, berätta lite. Ja, men det är just det här, när det blir inför den här rättegången, det kommer ut i massmedia, så de reaktioner jag får är från jägarsidan väldigt mycket kritik mot just det här, det lidande som utsätts för, att det är det sättet de har gjort det på, och att det är illegal jakt, att det svärtar ner jägarnas rykte. Så att det är väl väldigt mycket den biten som man läser av i media. Men finns det någon förståelse för att man tar bort rovdjur menas som skadar renar? Man inser problematiken, så är det. Att rovdjurstrycket och renäringen, det är en svårhanterlig konflikt, så är det. Och det har man förståelse för. Men förståelsen för att lösa det på det här viset, det tror jag inte finns. Ja, alltså i 4 dagar kommer den här rättegången att fortsätta och pågå, eller åtminstone 5 dagar. Och det är alltså 5 åtalade, och vi kommer att rapportera från det här senare. Vi tackar för det, och vi ska säga också att om ni slår på TV4 Play så kommer ni få fortsätta rapporter från den här rättegången, som är den största i sitt slag faktiskt i Sveriges modern tid. Det kan ni göra, och vi kommer att hålla koll på det i nyheterna och i Nyhetsmorgon också naturligtvis.